Årets första sportlovsvecka börjar idag och först ut är elever från Göteborg, Jönköping, Sjuhärad, Skaraborg och Idre. Många stannar hemma under lovet men en del reser också norrut för att njuta av Sveriges vackra skidanläggningar. Hur man än väljer att göra kan det vara extra intressant att ta en titt på väderprognosen just denna vecka. Måndagen präglas främst av blåst och snö över stora delar av landet. Ja, vi har haft ett rätt intensivt lågtryck som tagits in nu från Danmark och norska huvudet. Det här kommer röra sig ganska långsamt nu upp över både Götaland och Svealand och kommer beröra så gott som hela landet här nu under måndag och tisdags dygnet. I populära Sälen ligger snödjupet just nu på 141 cm med en temperatur på minus 9 grader. Även i Åre ligger snön djupt och temperaturen på mellan 5 och minusgrader, enligt Skistars vädertjänst. De flesta liftar hålls för tillfället öppna. I Göteborg hamnar man under morgonen över nollan men skonas inte av nederbörd, visar en prognos från SMHI. Regn och snöblandat regn väntar under hela dagen. Temperaturen väntas vara densamma både i Jönköping och i Skara där man under morgonen dock slipper och och börd. Vid lunch väntas det första regnet falla som sedan under dagen ser ut att gå över till snö. Hela tiden med en vind på mellan 6 och 8 meter per sekund.